Goddagens, det här var Niklas E. Här kommer bara en väldigt kort statusuppdatering från idag, för att det är många av er som sitter och väntar på avsnitt 22 här från som jag spelade in igår den 4 juli. Och av någon anledning så lyckas jag inte ladda upp den på YouTube, och det blir något fel hela tiden här, så att jag måste generera om filen och försöka ladda upp den igen. Och jag vet inte riktigt om det är min dator det är fel på eller vad som är problemet. Men i vilket fall som helst så avsnitt 22, det dröjer lite grann till. Det är just nu 25 grader ute och solsken, så jag ska faktiskt bege mig utåt och ut och cykla en runda. Och sedan så ikväll så ska jag ta och fixa så att avsnitt 22 kommer upp där förhoppningsvis. Så att vi säger så länge. Ni får ha det så bra. Jag hoppas att ni också har bra sommarväder. Hej då!